Nå har vi nettopp hatt premiere på Den lille havfruen I Sverige, og forestillingen den har blitt veldig godt mottatt av publikum. Den har fått stor suksess, og snart så kommer den til Norge. Vår version av Den lilla havsfrun är en norsk-svensk uppsättning. Och här spelar jag Hilde som är mamman till Olav. Han är den unge gutten som den lilla havfrun Gwendolyn förälskar sig I. Ja, det är föreställning med massa humor. Oh! Det är dans, det är fantastisk musik, det är någon helt fantastiska kostymer, så det här är bara en vågledsagel.